Niklas, nu väntar Skellefteå i Skandinavium. Frölunda har revansch att ta. Vad förväntar du dig av matchen? Jag förväntar mig att Skellefteå spelar som de alltid gör, med en jädra fart i början. Och när de har fem spelare som är, liksom vill vara med och spela med pucken och stor rörelse. Det är någonting som vi hade lite mer problem med uppe i Skellefteå senast. Så det är klart att vi är sugna på att få en bättre start än senast. Och just i hela matchen så är det en stor och viktig del av den. Är det ni har pratat om inför starten, att det löser problemet om man säger så? Alltså, det var ju mer att det var det som fallerade lite senast uppe i Skellefteå. Sen är det klart att vi pratar mycket om hur vi vill se ut i själva spelet och hela banan. Men just att få stopp på deras rörlighet i anfallszon och spela lite rakare, så är det klart att det kommer ge oss en fördel inför matchen idag. Tack Niklas. Tack.